Vem är man egentligen? Ställer man upp för andra eller tänker man bara på sig själv? Jag vill ju få den här känslan som jag hade när jag var liten och såg till exempel Rovdjuret eller The Thing. Just de här isolerade, jobbiga miljön och hur utsatta de här stackars människorna är. Liksom. De förjagade handlar om en grupp soldater. Det är året 1917, precis slutet på första världskriget. Uppdraget är hemligt och de själva vet inte riktigt vad de ska göra. Men det ryktas lite grann om att de ska transportera vapen upp till ena sidan i kriget som råder i Finland just då. Men när de väl anländer till det läger som ska vara mötesplatsen för överlämnandet av de här mystiska boxarna de har med sig, så är det ingen där. Och då är de helt plötsligt fast, märker de. Ja, de hittar snart de som var där, en tidigare grupp soldater som det har gått väldigt illa för. Och sen går det väldigt snabbt utför, för det finns någonting där ute i snön och kylan som inte är så snällt. Jag tänker om det är meterdjup snö, det är nattmörker hela tiden, det är 20 grader kallt. Bara det är ju besvärligt. Om det dessutom kommer något livsfarligt runt omkring där och vill åt den, då är man utsatt. Det universum som Mikael har skrivit är väldigt visuellt, så att den kommer att göra sig otroligt bra som film helt enkelt. Jag tycker ju boken i sig är en komplett historia. Men filmmanusets historia är ju också komplett, men den liknar ju inte boken liksom, till punkt och pricka. Och det är ju sällan det är så att det är klart att ändringar måste göras. Liksom. Om en bok är en symfoni så är en film en countrylåt. Du måste få ner det till det minimala, men med så mycket känsla som bara går. Det är mycket i filmmanuset som är tillagt som kommer tillföra mycket, tror jag. Också. Och det handlar om att inte vara för respektfull, helt enkelt. Utan man måste våga köra sitt race lite samtidigt som man inte helt får glömma bort ursprungsidén. Det som fick mig att nappa på att producera Det förjagade är väl att historien innehåller ett par väldigt bra twists. Blir det mycket blod i De förjagade? Ja, det blir det. Ni som har läst Mikaels bok vet nog vad det handlar om, men det är ett par väldigt finurliga saker som händer i berättelsen som gör att det här vill man se, och gärna på stor duk. Hur tajta man än är från början så kommer ju antingen ens bästa eller värsta sidor fram när man hamnar i ett utsatt läge. Gillar man överlevnadsskräck så är det helt klart väldigt, väldigt sevärt. Och det kommer att bli väldigt, väldigt kallt och mörkt och elakt och blodigt. Men även med en stor del mänsklighet, vilket är själva fundamentet för alla bra berättelser. Jag har alltid varit av åsikten att ju mer fantastisk en historia är, desto mer grundande måste den vara i verkligheten, för annars så blir det bara så abstrakt. Men i den här filmen så är det ju kanske inte riktigt helt övernaturligt ändå. Men ändå kanske lite grann. Väldigt mycket blod och kroppsdelar.